Gudhem var under 1100-talet en av landets viktigaste och rikaste bygder. Och här fanns en av kungens 8 försörjningsgårdar som tillhörde Uppsala öd. Och här inrättades ett av de första nunneklostren omkring år 1160 och som kom att bestå under cirka 370 år fram till Gustav Vasas tid omkring 1530. På kungsgården hade i mitten av 1100-talet uppförts en för Sverige ovanligt stor treskeppig kyrka som dåvarande kungen Karl Sverkersson lät nunnorna få disponera. Efter cirka 100 år byggdes kyrkan om till klosterkyrka med tillhörande byggnader i cisterciensisk stil, men drabbades 1529 av en svår brand och fick därefter förfalla. Först 1928 påbörjades utgrävningar av filosofie doktor Stig Roth och murarna frilades, och det är dessa vi nu kan se. Gudhem har varit en historiskt viktig plats. Namn med ändelser som hem eller brukar hänföras till tiden omkring Kristi födelse, och i tidig medeltid var kungsgården en centralpunkt i Gudhems bo som sträckte sig från Hornborgasjön söderöver ut med Viskan till Hallandsgränsen. Kungsgården hörde, som jag sa tidigare, till Uppsala öd och som var en av de 8 gårdar i Västergötland som kungen förvaltade som sina försörjningsgårdar. Den första byggnaden som besökare mötte, oavsett om det var kungar, biskopar eller pilgrimer, och den enda som de fick tillträde till, var hospitiet eller gästhemmet. Detta var uppfört i flera våningar och kvar finns en bevarad källare som man kan gå ned i. Förmodligen är det denna som har gett upphov till sägnen om en hemlig gång som sträckte sig från munkklostret i Varnhem på andra sidan Hornborgasjön. Men det som är sant är att abboten i Varnhem hade inspektionsrätt över nunneklostret och att vissa prästmunkar förrättade mässor i Gudhem, men dessa bodde inte i klostret. Station 2, södra ingången. Egentligen handlar det om 4 kyrkor som alla ligger i rad i öst-västlig riktning. Den längst till vänster, församlingskyrkan, skulle vi kunna kalla för Inge den äldre kyrkan, nämnd först år 1360, men är av samma modell som de från slutet av 1000-talet. Den har under åren byggts ut och används sedan Inge den äldres tid som socken och församlingskyrka. Men framför oss så syns murarna av 2 kyrkor, dels Kungsgårdskyrkan och dels den cisterciensiska om- och tillbyggnaden av densamma. Kungsgårdskyrkan, som byggdes kanske under Sverker den äldres tid i första hälften av 1100-talet, har samma grundplan som Linköpings domkyrka och Vreta Kungsgårdskyrka från samma tid. Den var också samtidigt med Skaras första domkyrka och kanske nästan lika stor, och var alltså oväntat stor för att vara gårdskyrka. Kyrkan var byggd i romansk stil med rundbågar i valven och var treskeppig och hade ingång i väster. Den hade rakt avslutad kor, men i korsarmarna så var den försedd med absider. De äldsta yttermurarna kan man se fortfarande genom att de är markerade med röd kalksten i kyrkogolvet. Den sydportal vi står inför tillhör den tredje kyrkan, som är den cisterciensiska ombyggnaden i slutet av 1200-talet efter medel från drottning Katarinas testamente. Klostret byggdes successivt ut och om. Bland annat infördes spetsbågestilen, gotiken. Koret förlängdes liksom norra och södra sidoskeppen samt södra korsgången med dess utsmyckning. Senare tillkom kapitelsal och korlängor som anpassats i cisterciensisk stil. Drottning Katarina, gift med Erik den XI Eriksson, stundom kallad Erik Lesbe och Halte, skrev vid hennes död 1250 ett testamente som vid hennes egen bortgång något år senare gav resurser till ombyggnaden. Kopia av testamentet kan ses i klostermuseet. Som man kan se har tillbyggnaden gjort kyrkan och klosteranläggningen avsevärt mycket större. Man kan se av de röda kalkstenshällarna att man byggt de nya koren utanför de gamla murarna och alltså kunnat använda kyrkan även under byggnadstiden.
De första 100 åren trodde gudemsnunnorna ha följt benediktinernas regel och varit ett mer självständigt kloster, eftersom cisterciensarna till en början var tveksamma till nunnors förmåga att följa de ytterst stränga reglerna som cisterciensarna föredrog. Men i ett påvligt skyddsbrev från 1274 så säger klostret tillhöra cisterciensorden. Och då tog det också om och utbyggnaden av klostret i cisterciensisk riktning vara klar. Jag nämnde den fjärde kyrkan, och det är den som finns idag. Inte en kyrkoruin, utan en kyrka i ruinen, som är invigd som kyrkolokal och används då och då vid friluftsgudstjänster och bröllop. Station 3, drottning Katarinas tumba. Drottning Katarina föddes omkring 1216 och anges som död i början av 1253. Hon hade år 1244 gift sig med den jämngamle kungen Erik den XI som dog 1250 redan efter 6 år. Varvid Katarina i samband med testamentet angav att hon ville söka inträde i klostret. Katarina var dotterdotter till Sverker den yngre och systerdotter till kung Erik den XI:s företrädare Johan Sverkersson. Hon tillhörde på fädernet folkungaätten och på mödernet den danska kungaätten Valdemarerna och den inflytelserika släkten Vide. Som gift tillhörde hon alltså även den erikska ätten. Att bli begravd inne i en kyrka var tidigare inte tillåtet för andra än kungliga, ärkebiskopar och biskopar. De fick före 1252 inte gravläggas med monument ovanför golvet. Men vi vet att under årens lopp har många undantag gjorts, vilket framgår av utgrävningarna 1928-1939 genom filosofie doktor Stig Rots försorg. Utgrävningarna fortsatte sedan efter andra världskriget i någon mån, men var i stort sett avklarade. Drottning Katarinas tumba påminner till viss del om den tumba som har lagts över Rikard Lejonhjärtas drottning Berengaria som 1229 avled i munkklostret Le Pau utanför Le Mans i Frankrike. Hon hade gett stora gåvor till detta kloster och fick sin gravplats där redan innan klostret var färdigbyggt. Tumban framställer Katarina såsom liggande i plisserad blus och kjol med ett skärp som faller ner mot skorna som man kan se spetsarna av. Hon bär en kunglig krona och håller en bok i sina händer. Huvudet vilar på en kudde. Stenen har varit bemålad och kronan försedd med ett uttag för diamantliknande glaspärlor. I huvudändarna sitter 3 nu huvudlösa figurer. 2 av dem håller varsitt långsmalt föremål framför sig och något som liknar en sjal emellan sig omfattande den mittersta figuren. Tittar man noggrant på kanten kan man se vingar och att figurerna sitter på varsin stol. Vid jämförelse med motsvarande gravmonument i Europa kan man förstå att det rör sig om 2 änglar som håller varsitt ljus, i det här fallet liggande, och ber den himmelska mässan för drottningens själ som befinner sig i slöjan. I fotändan sitter också 2 par huvudlösa figurer, munkar, och huvudena, de är återfunna vid utgrävningen, och som på bänkar läser eller sjunger den jordiska mässan för drottningen med mässböckerna uppslagna framför sig. Flera skelett finns under tumban, bland annat ett mansskelett. Men det senast begravda är, enligt en undersökning på 1930-talet av professor Fürst, en kvinna i drygt 30-årsåldern som med stor sannolikhet är drottning Katarinas. Vid tiden för undersökningen så fanns ju inte DNA, men det kan man ju återkomma till vid något tillfälle. Västportalen alldeles invid graven blev igensatt i samband med ombyggnaden efter 1250. En dopfunt med 4 avbildade personer, kanske Erik den XI, som funnits innanför Kungsgårdskyrkans västingång. Den kan nu beskådas i Vinköls kyrka. För någon dopfunt behövdes ju inte i en klosterkyrka, eftersom varken dop eller konfirmation ägde rum där. Station 4, Heliga korsaltaret. Klosterkyrkan indelas, kan man säga, i 2 avdelningar skilda åt av korskranket. I den östligaste delen verkade nunnorna, oftast av adlig eller förnämbörd och som skulle kunna vara läskunniga. Den västra delen upptogs av leksystrarna som deltog i begränsad del av bönelivet och arbetade mera i den praktiska verksamheten och som hade sitt ursprung främst bland, så att säga, vanligt folk.
Inom orden fanns också familiares, donati och oblati, exempelvis de som skötte gårdarna utanför klosteranläggningarna, så kallade grandier, eller också hade givit donationer i samband med till exempel önskemål om sista vilrummet. Andra kanske hade skänkt egendom till klostret för att få vistas där som livstidspensionärer. Andra i sin tur hade kanske uppgifter som knöt dem till klostret utan att vara lönarbetare. Cistercienserna använde sig, till skillnad mot andra ordnar, aldrig av trälar, och alla inom orden hade samma rätt till ansvar, skydd och beskydd. Sökande kristna har i alla tider från ökenfäderna och framåt mer eller mindre sökt sig till ett andligt liv befriat från materiella bojor. Detta har gällt såväl män som kvinnor. I Västeuropa har det funnits kloster sedan 300-talet. På 500-talet upprättade Benedikt av Nursia sitt kloster Monte Cassino i Italien och skapade samtidigt en klosterregel som senare kom till användning inom andra olika klosterordnar. Reglerna var av tre slag: stabilitas loci, det vill säga man skulle stanna i klostret på livstid; conversio mori, det var löftet om fattigdom, kyskhet och lydnad; och för den tredje, absolut lydnad för den gemensamma regeln och för abboten eller abbedissan som uttolkare av evangelium. Man skulle dela sin tid mellan andligt tjänande och praktiskt arbete, och livet i klostret skulle därför grundas på tre hörnstenar: gudstjänst, andlig meditativ läsning och manuellt arbete. Ora et labora, alltså bed och arbeta. För många är det idag kanske svårt att tänka sig att leva instängd på livstid i ett kloster. Instängd inom citat. Några kanske har prövat det på några dagars retreat som innebär att leva i tystnad, meditation och personliga samtal. Ett andligt liv var under medeltiden mer naturligt och eftersträvansvärt. Man ville avskilja sig från världen och stänga den ute utanför klostermurarna för att ägna sig åt det andliga livet. Men eftersom klosterlivet kunde vara påfrestande fordrades prövotider, dels som postulant och därefter novis innan man blev godkänd. Och detta gällde även leksystrarna. De cisterciensiska klostren var helt självständiga i förhållande till kung, stat och den nationella kyrkan, och inga andra än ordensmedlemmarna hade tillträde till de cisterciensiska klostren. Inte ens biskopar eller ärkebiskopar. Man skulle kunna jämföra klostren med nutidens ambassader. Cistercienserna lydde direkt under generalkapitlet i Citeaux via filiationen i Clairvaux, och varje kloster var i princip självständiga inom orden, men abboten i Varnhem hade visitations- och inspektionsrätt över Gudhems kloster. Vid anläggandet av ett nytt kloster gjordes överenskommelse med den nationella kyrkan att inte inkräkta på varandras områden eller ekonomier. Munkprästerna och klostrets kaniker skötte alltså aldrig gudstjänsterna i församlingskyrkorna eller vice versa. Och församlingsprästerna och biskoparna behöll sina tionden. I Guden fanns ett undantag omkring år 1360 i samband med digerdödens framfart. Men Gudhems kloster fick också under årens lopp donationer i form av gårdar och fiskerätter. Egentligen skulle alla åkrar, verkstäder och arbetsplatser ligga inom hörhåll från klockorna i klosterkyrkan. Men vi vet att Gudhem ägde gårdar långt bort, som exempelvis Rackeby och fiskerätter i Klarälven, Nedre Viskan och i Småland. Gården Rackeby ägdes till exempel av Gudhem fortfarande år 1399. Sen vet man i samband med tvister om arrenden att klostret också innehade gårdar i Danmark, och bland annat de som erhållits genom drottning Katarinas testament. Ora et labora, som jag sa förut. Be och arbeta, det gällde också leksystrarna. Men av praktiska skäl deltog de enbart i laudes på morgonen och i vissa andra mässor, som till exempel söndagarnas. Som tidigare sagt så delades klosterkyrkan i två delar av korskranket, som man kan se rester av mitt i kyrkan som mindre stolphål. Och alldeles intill där, eller väster om korskranket, så hittar vi det heliga korsets altare, och det var avsett för de som inte hade tillträde till högkoret. Namnet kommer sig av att ovanför altaret hängde ett stort krucifix i det vi kallar för triumfbågen. Alldeles framför heliga korsaltaret, på samma plats där Birger Jarl är begravd i Varnhem, har man återfunnit två gravar med ett mans- och ett kvinnoskelett, men vi vet inte vilka de är. Men man kan fråga sig varför Katarina-graven inte är placerad här utan så nära västväggen.
blev hon kanske inte nunna som man har trott utan bara inom citat donati. I lekmannaavdelningen brukar också finnas ett alla själars altare. Det kan i Gudhem ha varit det altare som ligger i nordvästra delen av långhuset som visar sig ha innehållit ett träskrin med järnbeslag som gjort avtryck i putsen. På tal om putsbruk så finns fortfarande kvar rester från ombyggnaden på 1200-talet på västsidan av andra pelaren från väster räknat. Station 5, Korsmitten. De större kyrkorna under medeltiden, som Kungsgårdskyrkan och Cistercienskyrkan, var korskyrkor med kor, korsarmar och långhus. Uppifrån sett som ett latinskt kors eller som en människa, eller Kristus naturligtvis. Korsarmarna i Gudhem var i ursprungskyrkan försedda med absider, som senare i samband med utbyggnaden utvecklades till sidokor. En vän av ordningen kanske reagerar på att korets murar har en viss snedvridning åt söder. Samma sak kan återfinnas även i andra medeltidskyrkor. Orsaken till detta är att en korsformad kyrka är en avbildning av Kristus på korset. Och på avbildningarna kan man då se att hans huvud oftast hänger något åt vänster sett från åskådaren. Men i vissa fall kan man finna att det har en lutning åt andra hållet. Cistercienserna, som var mycket skickliga byggmästare, har i detta fall valt att låta linjen i grundplanen avvika enligt denna uppfattning och återge detta i koret. Som reaktion på den prakt som funnits i tidigare klosterordnar och dess kyrkor präglades cistercienskyrkorna av enkelhet, renhet och befriade från onödig utsmyckning. Där fick inte finnas skulpturer eller målningar, inte heller färgade fönster. Stentorn var också förbjudna, endast en takryttare i trä var tillåtet. Och här fick endast en eller högst två klockor finnas, varav man endast fick ringa i en klocka i taget. Gudhems kloster var som många andra cistercienskloster helgat åt Maria och huvudaltaret var givetvis tillägnat henne. I de medeltida kyrkorna var även riktningarna norr-söder viktiga. Avbildningar, fast alltså inte i de cisterciensiska, skulle från söder till centrum visa det gamla testamentets berättelser från skapelsen fram till Johannes döparen. I centrum av kyrkan fanns alltid Kristus och mot norr skulle man kunna återfinna nya testamentets bilder med Maria och apostlarna och så vidare. Det vill säga, södra sidan var epistelsidan och den norra evangeliesidan. Den norra är alltså inte någon sämre sida. Att man ibland talar om kvinnosidan gentemot manssidan beror alltså på att den norra är Marias sida. I korsmitten vid muranläggningarna på ömse sidor av huvudkoret finns rester av altare. Den norra bör ha varit ett andra Maria-altare, dit drottning Margareta år 1393 donerat gåvor till klostret och begärt att mässor ska läsas över henne, hennes söner och hennes föräldrar. Dessa mässor och gåvor blev så omfattande under årens lopp att de så småningom begränsades. Ett tecken på hög status var att få sin grav längs kyrkans mittaxel, och ju mer östligt placerad desto bättre. Korsmitten var också en sådan plats. Vid utgrävningarna fann man här rester av inte mindre än 7 personer, varav 2 män, båda med sjukdomar i ländrygg respektive kotpelare. Vilka personer det rört sig om är okänt, men alla torde ha haft betydelsefulla uppdrag i livet. Station 6, södra sidokoret. I Vreta kloster användes det södra koret till begravningar av kungar och högre ståndspersoner. Några sådana finns inte omnämnda i detta sidokor i Gudhem. Däremot så finns en tom gravnisch. Man kan också se i golvet här resterna av det ursprungliga kungsgårdskyrkokoret samt i väggarna hur de nya murarna har skarvats i. Altaret i öster används idag ibland som vigselaltare. Station 7, högkoret. Högkoret låg alltid ett trappsteg högre än kyrkans golv i övrigt. Nunnorna och noviserna hade sina fasta platser på ömse sidor i koret och korstolarna var ordnade trappstegsvis som en läktare, eller två läktare snarare. Uppskattningsvis fanns högst 12 platser i varje rad efter utbyggnaden på 1200-talet, det vill säga maximalt 48 platser. Dessförinnan hade det i det gamla koret förmodligen endast funnits 20 platser.
Nunnorna intog sina platser vandrande två och två efter att ha först doppat tre fingrar i vigvattenskålen strax vid ingången från klosteranläggningen och sen gjort korstecknet. Som nämnts var alla cistercienserkloster helgade åt Maria och alltså även högaltaret som stod i visst avstånd från väggen av liturgiska skäl. I detta brukade man förvara reliker av något slag. Altaret kunde alltså ses dels som en grav, dels som ett offerbord. Invid altaret fanns ett enkelt vitmålat träkors som under långfredagen hade särskild uppgift. Ursprungligen fick man inte heller ha ljus på altarbordet utan två kandelabrar fick finnas, ett på vardera sidan om altaret och enbart rent vax fick användas. Bina är jungfruliga varelser och de brinnande vaxljusen symboliserar den jungfruliga gudamänniskan som offrar sig själv i kärlekens eld. En grundläggande idé hos cisterciensarna var att enkelhet skulle råda. Man hade i andra ordenssamfund sett när rikedom och prakt tagit över. Därför eftersträvade man enkelhet och renhet i liv, gärningar och arkitektur. Såväl nunnor som leksystrar hade ju sedan de avgett löftena bundit sig för att leva sina återstående liv i klostrets avskildhet. Kornunnor och leksystrar hade först prövats och prövat sig själva som postulanter under ett antal månader. Sedan följde minst ett år som noviser och först därefter kunde man bli antagen som nunna eller leksyster, konvers, beroende på vilken grupp man tillhörde. Det har ju angivits att man var det på livstid. Men det finns exempel på att man kunde vända sig till påven och bli befriad om det fanns skäl för det. Kung Knut Erikssons hustru, som blev nunna efter en svår sjukdom, lär ha fått detta. Men Birger Jarls andra hustru, exdrottningen Mechtild av Danmark, som blev nunna efter sin första mans, kung Abels, död, slapp ut, så att säga, från sina löften om celibat och gifte som sagt om sig med Birger Jarl. I koret förrättades nunnornas mässor som bestod i tidigärdsbönerna och minst två högmässor per dag. Den sistnämndas antal varierade under årets gång och behov. Därtill kom alla själamässor som begärts och som kunde bli betungande. Tidigbönerna inleddes med matutinen ungefär klockan två på natten. Ursprungligen var det en midnattsmässa men som förskjutits av praktiska skäl. I soluppgången firades Laudes och klockan sex den första av fyra fasta tidsmässor. Prim följd av en morgonmässa. Klockan nio var det dags för ters och efter en högmässa och arbete var det dags klockan tolv med sext. Den nionde timmen efter prim, alltså klockan tre, var det dags för non och strax före solnedgången var det dags för vesper. Dagen avslutades sedan med kompletorium innan det var dags att gå till sängs för att nästa dag återbörja med matutinen. Dygnet följde inte efter våra klocktider utan anpassades efter dygnens olika förhållanden under året. Leksystrarna hade som tidigare sagts annorlunda förhållanden beroende på sina uppdrag. Den markerade gravplatsen norr om högaltaret var vid utgrävningen tom. Men i mitten av det ursprungliga högkoret framför ett dåvarande altare fann man två gravar. Dels en innehållande en man med läkta brott på vänster nyckelben och med ett dödande hugg i kraniets vänstra sida. Dels en subadult kvinna. Något öster därom, i det senare utvidgade koret, finns också fyra gravläggningar. Två av män och två av kvinnor som alla borde vara av hög börd, sannolikt kungliga. En av dem med en makulerad sigillstamp med namnet Margareta Ingemundsdotter. Men vem var hon? Det återstår för forskningen att söka klargöra. Däremot vet man att i en av gravarna invid den nya korets södra vägg finns graven av fader Niklis Laurensson från Rackeby som avled 1427 eller eventuellt 1440 och som varit kaplan i Gudhem och bott sin sista tid på gården Forentorp strax norr om klostret. Station 8. Sankta Katarina-altaret. Norra sidokoret tycks ha byggts ut i två etapper. I den senare tillkom en sakristia samt ett altare tillägnat Sankta Katarina av Alexandria, bland annat beskyddare av kvinnliga universitetsstuderande, jurister och filosofer samt för personer som har med jul att göra som mjölnare och vagnmakare med flera.
Denna Katarina var föremål för den romerske kejsaren Maxentius uppvaktning vid dennes besök i Alexandria år 305 efter Kristus. Han imponerades av hennes skönhet och mångsidiga kunskaper och anordnade en, som kan man kalla för tävling, med 50 grekiska filosofer som alla besegrades av Katarina. Kejsaren lät emellertid fängsla henne, men i fängelsen bidrog hon till att 200 av vakterna samt hans egen drottning Faustina samt dennas adjutant Porfyrios omvändes till kristendomen. Kejsaren lät då avrätta henne, varvid under skedde, och vi har berättelsen i folkvisan om liten Karin som sattes i spiketunnan in. Katarina, som senare blev helgonförklarad av såväl den ortodoxa kristendomen som den katolska, fick bland annat sin grav på Sinai berg, beskyddad av självaste Mohammed. Genom ett testamente av fru Hafrid Sigtryggs dotter, upprättat i Baltak 1286, vet vi att hon donerade medel för att hon skulle kunna bli begravd framför Katarina-altaret. En av hennes döttrar, Kristina, inträdde också i klostret som nunna, och fru Hafrid frigav också en träl vid namn Tove och hennes två barn. Hafrids andra dotter, Ramfrid, gift med lagmannen i Tiundaland, Israel Andersson And, fick samma begravningsplats fast i Uppsala nya domkyrka som höll på att byggas vid denna tid. Hafrid tillförde själv landets förnämsta familjer och var gift med den västgötske lagmannen Gustav Pettersson. Hafrid var systerdotter till Birger Jarl och kusin med kungarna Valdemar och Magnus, samt moster till marsken Torgils Knutsson, som var ett innehavare av Aranäs, eller Årnäs som vi säger idag, dit Gudhemsklostret senare kom att flytta. Hennes son Bengt Hafridsson blev en av landets mest inflytelserika personer under en tid, men råkade i onåd under turbulensen kring kung Birger Magnusson och hans bröder Valdemar och Erik, med bland annat slaget vid Karleby Långa år 1319. Station 9. Kapitelsalen. Efter morgonmässan samlades konventet till kapitulum, eller kapitelsammanträde, i kapitelsalen, som var en tillbyggnad till kyrkan i dess tredje fas av utbyggnad. I ett ännu senare skede tillkom ett kryssvalv, som då var en modernitet, och som stöd för detta återanvändes material från kyrkoombyggnaden, och det är det som finns mitt i centrum här i kapitelsalen. I kapitelsalen lästes partier av bibeltexten samt ordningsreglerna och dess kompletteringar. Man informerade också om händelser som rörde klostret eller andra verksamheter inom orden, och man tillkännagav namnen på avlidna medlemmar inom de olika konventen inom orden. Men också andra personer kunde omnämnas. På detta sammanträde togs också upp ärenden rörande brott mot ordens disciplinen, och efteråt fanns också möjlighet till bikt. Att leva tillsammans med andra personer år ut och år in ställde egentligen mycket stora krav på sammanhållning och samarbete, samt att eventuella konflikter snabbt kunde lösas. Abbedissan, som var vald av nunnorna på livstid, hade stort ansvar för att stämningen hölls god. Under golvet i kapitelsalen begravdes de abbedissor som avlidit, och man har vid utgrävningar återfunnit rester av minst 20 personer, av totalt 46 personer i klosteranläggningen, varav några från tiden före kapitelsalens byggnad. Man känner genom handlingar av olika slag namnen på 14 av abbedissorna. Efter vespern samlades konventet på nytt i kapitelsalen, eller under sommaren i korsgången, till collatio, eller kort samtal. Under dessa fick var och en yttra sig, men det angavs att samtalen skulle vara av andlig art, och de avslutades sedan efter liturgisk läsning. Station 10. Södra korsgången. På andra våningsplanet ovanför kapitelsalen fanns nunnornas sovsal, dormitoriet, där det till en början var förbjudet att ha enskilda rum, celler. Nunnorna hade två omgångar kläder, en för vardagen och en för natten, och senare blev det emellertid möjligt att anordna enskilda rum. I norra korsarmen finns porten till östra korsgången, där nunnorna passerade två och två till mässan. Norra porten var också porten till södra korsgången, som också fungerade som bibliotek, klaustrum, lectionis eller läsesal, där man kunde fördjupa sig i den ordenslitteratur som fanns förvarat i armariet eller bokskåpet.
Södra korsgången var särskilt rikt utsmyckad och försett med valv och konsolstenar som kan beskådas i klostermuseet. Särskilt kan nämnas bilden av bladmannen, eller som i England kallas The Green Man, och har en förkristen bakgrund. Den anses vara en förebild till legenden om Robin Hood, och härigenom har vi ytterligare en anknytning till Richard Lejonhjärta. Vid byggnaden av detta rum har man använt sig av den så kallade Västgötaalnen, vars hälft var lika med en fot om 31,4 cm. Station 11, Parlatoriet i Östra korsgången. Från Östra korsgången leder en port ut till klosterträdgården. Troligen har det här också varit ett så kallat parlatorium där samtal har varit tillåtet under vissa tider. Vanligen gällde tystnad i klostret, vilket innebar att man utvecklade ett sinnrikt teckenspråksystem. Förtroliga samtal kunde annars ske i klosterträdgården och har kallats samtal sub rosa, eller lika med under rosen. Möjligen har här vid denna utgång också funnits platsen för den så kallade natttrappan från dormitoriet, men den har inte kunnat återfinnas. Det intilliggande rummet har varit med en nu igenfylld källare. I denna har man funnit platsen för en eldstad med ett ovanliggande fönster eller rökgång i muren. Man vet att cistercienserna var skickliga att anlägga varmluftskanaler för uppvärmning. Har detta varit fallet här? Det vet vi inte. Station 12. Trädgården. Utanför utgången vid nordöstra hörnet av korsgången har man funnit rester av en outgrävd grund, troligen från en förrådsbyggnad. Utanför denna kan man se ut över klostrets trädgård som varit inhägnad av en mur som sträckt sig från hospiciet först åt öster, sedan i en båge ner mot en vattensamling som finns i nordväst på andra sidan vägen. Den har antagits att det har varit den så kallade Karpdammen, men vi vet från en karta från 1646 att bäcken längre ned varit uppdämd där vägen nu passerar dalen. Dammen har sträckt sig ett antal hundra meter åt öster, där det fortfarande finns rester av en äldre stenbro. Längre ner ut med bäcken har det funnits flera mindre kvarnar. Station 13, köket. Köket var en av värmekällorna, förutom centrum för matlagningen. Nunnorna var som regel vegetarianer, men tilläts äta kött i samband med sjukdom eller efter den åderlåtning som hörde till ritualerna. Och i samband med fastan så ingick fisk i födan, fisk som man fick ifrån sin karpdamm bland annat. Gäster som var på besök i hospiciet kunde få betydligt bättre mathållning, liksom fattiga som utspisades vid hospiciet. Här i köket så ska man observera det hål som finns i väggen mot norra korsarmen och som ser ut att vara riktad mot spishällen. Vi återkommer till det lite senare. Station 14. Refektoriet. Refektoriet var konungarnas matsal där man satt vid bord med ryggarna mot väggarna. Maten hämtades i en särskild lucka i köksväggen och måltiderna åts under nunnornas tystnad. Under denna lästes den så kallade måltids- eller bordläsningen från en särskild pulpet. Genom skickligt utnyttjande här i kapitelsalen och i lektiariet så kompletterades de bibeltexterna från tidebönerna så att man kom att gå igenom Bibelns alla delar under årets gång. Efter måltiden tågade konventet i procession till kyrkan för en kort tacksägelse. Enligt byggnadsreglerna borde det också finnas en motsvarande matsal för leksystrarna, men var denna har legat är för närvarande okänt. Station 15. Abbedissans bostad. Cisterciensernas klosterbyggnader var uppbyggna enligt samma grundplan överallt. Därför vet man att abbedissans bostad var placerad i byggnadens nordvästra hörn, ett rum med särskild ingång och som var försedd med en nu igenfylld källare. Före den cisterciensiska perioden kallades den som ledde klostret priorinna. Hon hade till sin hjälp en cellaria, eller som i munkklostren oftast kallades syssloman, och denna hade till uppgift att ansvara för den yttre verksamheten, skötseln av klostret, förvaltningen av de gårdar och egendomar som klostret rådde över. Hon ansvarade också för den lekamliga delen för nunnor och leksystrar. Den inre verksamheten i alla bemärkelser leddes av en sakristan som svarade för väckning, skötte klockringningarna och ordnade för gudstjänsterna, samt en kantor som var ansvarig för sången och biblioteket.
Där fanns också andra som medverkade vid läsningarna och ett roterande uppdrag för kökets skötsel. En person hade ansvaret som portvakt. En del av dessa uppdrag dubblerades beroende på tillgången av boende som för Gudhems del kan ha rört sig om 20-30 kornunnor samt ett okänt antal leksystrar. Station 16. Klostergården. Utanför och ovanför västra klostergången fanns leksystrarnas dormitorium eller sovsal och övriga verksamhetsplatser. De hade en tid en särskild ingång direkt in i västra delen av kyrkan som man kan se i kyrkans nordvästvägg. Den iansattes vid obekant tillfälle i samband med att man inne i kyrkan anlade ett särskilt altare vid denna plats. Man kan se markeringen i väggen utifrån. Inne i klostergården finns en brunn drygt 5 meter djup. Här intill kan man se en öppning i muren och på andra sidan av norra klostergången en motsvarande öppning som är den som vi kommer ihåg ledde till köksspisen. Om man alltså placerar en ränna över korsgången får man alltså en direkt förbindelse från brunnen till grytorna, vilket borde ha varit mycket praktiskt. Klostergården har alltså hört till den senaste av utbyggnaderna av klostret. Vid anläggningen har man återanvänt en hel del huggen material från Kungsgårdskyrkan. Innan utbyggnaden finns här flera gravar från en tidigare period och mitten av gården har man också hittat en murklack som används till okänt ändamål. Har det funnits ett västtorn under Kungsgårdskyrkoperioden? Ingen vet, men man kan i vart fall se resterna av ett vapenhus och också kolonner från en imponerande västportal. Denna har Klostermuseiföreningen sökt återskapa i Klostermuseet. Man vet däremot att cistercienserna inte ville ha något torn eller klockstapel. På klostrets tak, mitt över korsmitten, fick endast finnas en takryttare där en enda klocka tilläts. Den sköttes av klockaren med hjälp av ett rep. Över den södra porten som upptogs vid ombyggnaden efter Katarinas donation fanns ett tympanon, ett dörröverstycke, föreställande Adams och Evas frestelse. Delar av detta tympanon återfanns vid porten under utgrävningarna, men en del jämte ett större antal huggna skulpturdetaljer hittades i samband med utgrävningar vid Sundholmens slott sydväst om Ulricehamn. Slottet hade tillhört Per Brahe den äldre som år 1540 fått klostret i förläning. Under årens lopp har ruinen använts som stenbrott vid byggnationer i trakten och åtskilligt har kunnat uppspåras och tas tillvara och kan nu beses i Klostermuseet, uppbyggt av Jan O.M. Karlsson och i den särskilda stenhallen strax söder om klostret och museet. I museet har Bo Södervall skapat en bild som visar hur klosteranläggningarna kan ha sett ut i slutet på 1300-talet. I museet finns också en avbildning av lockhällen över drottning Katarina, bemålad så som man tror att hällen ursprungligen har sett ut. I Klostermuseet kan man också ta del av övriga minnesmärken från utgrävningarna som skedde av dr. Stig Roth under åren 1928-1939 med komplettering på 1950-talet. Där finns bland annat skulpterade stenar och en beskrivning av klostrets historia. I ett särskilt förråd förvaras en del av kulisserna, till exempel fängelset från inspelningarna av Arn-filmerna i början av 2000-talet. Museet har byggts upp och drivs helt ideellt av Klostermuseiföreningens medlemmar. Station 18. Kort historik. Runt om på Falbygden finns tecken på bebyggelse och verksamhet under 9000 år. Från jägarstenåldern, bland annat Sveriges äldsta begravda hund i Hornborgasjön, bondestenålder med bland annat minst 204 5000 år gamla gånggrifter, från bronsålder, folkvandringstid med åtskilliga gravhögar runt om klostret är från denna tid och Stångaberget på Mösseberg är Sveriges näst största fornborg. Från vikingatid, runstenar och liljestenar samt medeltid. Ta del av det på museet i Falköping. Från vikingatid härrör också ett stort antal gravar strax utanför klosterruinen, men också ett antal gravar inom klosterområdet från tiden innan klostret anlades.
Här låg alltså ett nunnekloster från omkring 1160-talet till 1530-talet, eller i cirka 370 år. En tradition berättar att det kanske bott nunnor här ännu tidigare, kanske från år 1050. Drottning Guda, Gyda eller Gunhild blev gift med den danske kungen Svend Estridsen, men skild från honom efter något år och återvände hit där hon och hennes tärnor broderade textilier till danska kyrkor, som det står. Svend Estridsen klarade sig bra ändå. Han fick 20 barn, varav 5 blev kungar. Under kung Sverker den äldres tid på 1140-talet togs många initiativ till kyrko- och klosterbyggnationer, bland annat i Varnhem. Det anses att Gudhems kloster inrättades under hans sons, Karl Sverkerssons, tid, vilket anges av ett brev från början av 1170-talet där kung Knut Eriksson och dennes företrädare nämns. De nunnor som först flyttade in i Gudhem torde ha följt benediktinernas ordensregel, eftersom man ofta ansåg cisterciensernas vara mycket stränga vid denna tid. Först 100 år senare, efter ombyggnationerna till cistercienserklostret, börjar man följa cisterciensernas regel. I samband med de kungliga brödrafejderna mellan år 1304 till 1320 mellan kung Birger Magnusson, Valdemar och Erik fängslades och avrättades Birgers marsk Torgils Knutsson, som innehaft Aranäs eller Årnäs slott vid Vänern. Detta skänktes till Gudhemsnunnorna år 1308 mot att de inom ett år flyttade dit och att anförvanter till de som begravts gav tillstånd till att dessa skulle flyttas med. Någon flyttning kom emellertid aldrig till stånd. År 1335 skänker så kung Magnus Eriksson godset Rackeby på Kolland och önskar att klostret flyttar dit. Detta tycks så småningom skett eftersom generalkapitlet i Citeaux år 1342 uppmanar abbotarna i Varnhem och Alvastra att kontrollera om detta var en lämplig plats och i så fall godkänna flyttningen, som tydligen skett utan vederbörligt tillstånd. Omkring år 1350 flyttar nunnorna vidare till Årnäs, men blir inte heller kvar där mer än en kortare tid. Och år 1360 anges klostret och nunnorna vara tillbaka i Gudhem igen. Samma år önskar biskopen i Skara att de präster som sköter mässorna i klostret också tar hand om de samma i församlingarna Gudhem, Tunhem och Ugglum. Och detta skedde alltså vid tiden för digerdödens härjningar. År 1529 förstördes klostret av en plötslig och kraftig brand som tycks ha uppstått i nordöstra delen av klosterkyrkan. Abbedissan vände sig till Gustav Vasa med begäran att få bygga upp klostret igen, vilket han medgav om man hade pengar, men tillsköt inga medel till detta. I Västerås recess år 1527 hade han ju varit mycket sträng mot katolska kyrkans verksamhet. År 1533 fick Olof Persson till Bjurum klostret till förläning och ålades då att hålla efter redlighet av de nunnor som ännu levde i Gudhem. Och när Gustav Vasas släkting Per Brahe den äldre 1540 övertar Gudhem nämns ingenting om nunnorna. Det som fortfarande fungerade efter branden förstördes slutligen tillsammans med omkringliggande gårdar i samband med Daniel Rantzaus härjningar sommaren 1565. Visserligen fattade kungen Johan den tredje år 1586 beslut om en återuppbyggnad av klostret, men denna blev aldrig av. Under årens lopp så förfaller klosterbyggnaderna allt mer och mer, och på avbildningar från olika tider kan man se hur det så småningom endast återstår jord- och grushögar med uppstickande ruinrester tills utgrävningarna så småningom kommer igång år 1928. Idag förvaltas klostrets minne av Gudhems klostermuseiförening, som bildades år 1943, helt ideellt och på frivillig basis. Besök gärna vårt klostermuseum. Olösta frågor. Det återstår att fundera en hel del kring klostret. Till exempel, var finns resten av klausuren eller muren eller annan inhägnad som ju alltid har funnits kring klostren? Vi har ännu inte hittat några sådana. En annan fråga. Varifrån fick man vattnet till tvätt och toaletter? Fanns vattenledningar som till exempel i Varnhem? Och var bodde munkprästerna någonstans? Fast egentligen, vem hade äganderätten till kungsgården?
Enligt reglerna för Uppsala öd fick dessa i gårdar inte säljas eller bytas bort. Och vad vet vi mer om församlingskyrkans historia? Sen kan man också fundera över vilka viktiga personer som blev gravlagda i Kungsgårdskyrkan respektive klosterkyrkan. Då kan man också fråga varför begravdes drottning Katarina alldeles innanför dåvarande ingång till kyrkan? Eller är hon efterbegravd där sedan sydportalen tagits upp? Och vart tog Gudhemsnunnorna vägen efter branden 1529? Utanför Gudhemsklostret och kyrkan så finns en höjd med en källa väster om församlingskyrkan. Har den någonting med kyrkan och klostret att göra? Sen kan man också fråga, var fanns stenhuggarhyttan och stenbrottet till klosterutbyggnaden?